Rekenister! Hej, hej! Hej, rekenister! Hej, hej! Hej, renmeier! Hej, hej! Plus för att ni ger sarkar! Nej, tjejegi! Nej, tjejegi! Plus för att ni ger sarkar! Nej, tjejegi! Nej, tjejegi! Plus för att ni ger sarkar! Nej, tjejegi! Nej, tjejegi! Plus för att ni ger sarkar! Nej, tjejegi! Nej, tjejegi! Plus för att ni ger sarkar! Nej, tjejegi! Nej, tjejegi! Plus för att ni ger sarkar!